Stockholm, Sveriges huvudstad och därmed Sveriges burgartätaste område. Sen vår förra video där vi testade Phil's, Flippin', Barrels och Bun Meat Bun har vi fått massor av tips. Barrels vann förresten den videon. Den finns länkad i beskrivningen. Min lista är 9 ställen lång och i denna videon som spelas in samma helg som Comic-Con var vårt mål att prova 4 av dessa. Dessa är Misbehave Bar, Gnarly Burger, Frankies och Prime Burger. Men vet ni vad som är ungefär lika hemskt som det faktum att ankor våldtar varandra och försöker para sig? Jo, det är att allt material som vi filmade under hela helgen, torsdag kväll till söndag eftermiddag, har pajat ljud. På något vis har micken, utan att de syns på reglaget, blivit så jävla överkänslig och allt fucking material låter ungefär så här. Innan vi tänkte vi avhandla 4 av de ställena. Men hamburgare har ätits och hamburgare ska betygsättas. Nu kör vi. Första stället vi var på var Misbehave Bar som ligger nära Gamla stan. Vi var där direkt vid öppningen klockan 12 på dagen, eller egentligen var vi där 11.20 kanske. Vi fick vänta i 40 minuter vid kajen. Men det gjorde ingenting för det var fint väder, trots att det var september i Sverige. På Misbehave Bar, väldigt nice inredning, väldigt fint läge in med vattnet. Vi pratade till och med om att man kunde sätta den här hamburgerillustrationen som en tatuering. Det var riktigt ballt och de hade till och med egen öl, Misbehave Beer, som vi tyvärr inte testade. Det var ju klockan 12 på dagen. Och vi, ja, det var lång helg. I alla fall, Tim tog en Misbehave Burger, Danny tog en klassisk cheeseburger. Och dessa monster, sjukt vackra, kostade 180 kronor ungefär. Men då fick man med sig pommes. Utöver det så tillkom dricka. Burgaren, sjukt god. Priset, inte lika sjukt gott. I alla fall inte som en lunch. Med över 200 kronor som slutsumma. Tim ger stället 4 habbor. Sjukt god burgare, men priset drar ner lite grann. Danny ligger på samma linje där. 3,5 habbas ut. Efter ett spontant snack på väg bort till Gnarly Burger på Hötorget, eller ja, spontant. Vi fick spela in det 2 gånger för Danny glömde slå på micken. Micken, som för övrigt ändå inte funkar. Och det är därför jag just nu sitter här och babblar med Audacity igång. I alla fall, Gnarly Burgers vid Hötorget. Till skillnad från Misbehave Bar så hade de en lunchmeny. 119 spänn, inklusive pommes. Med rimligt pris kanske, för lunch, tycker jag i alla fall. Burgaren då? Ja, som ni ser, Danny påstod att det såg ut som en lite finare version av en Big Mac. Och det kan jag väl lite grann hålla med om. Förmodligen en fryspuck som kött. Vi tog en Gnarly Burger att dela på. Vi hade precis käkat. Även om burgaren ser lite halvdassig ut så var det faktiskt ändå ganska bra smak. Det var syrad rödlök i burgaren och det funkar fint. Brödet däremot kanske lite väl hårt rostat. Danny påstår att det var nästan på gränsen till för torrt. Vi fick även in bestick när vi skulle käka på Gnarlys. Jag säger som Fredrik på Charlies i Malmö. Shit, vad töntigt. Danny hade under denna helgen fått en jävla dille på senap också. Undrar vad det beror på. Kan det vara åldern, tror? Han är ju 27. Naja, han smetade på lite senap i locket och tyckte att han förbättrade början. Gnarly i alla fall. Billigare i pris. Inte lika gott som Misbehave och Barrels. Stabil 3 i betyg. De känns som att de har en jämn nivå på sina grejer. Nu har det blivit kväll. Och då var det dags för Frankies. Frankies som ligger in till Sveavägen, hyfsat långt upp. Ja, mitt i. Ja, fan vet jag. Den planen om att äta på Frankies höll ända tills vi kom fram till Frankies. För där var det smockat. Liten lokal, mycket folk. Det får bli en annan gång. Next up, Prime Burger. Och här var mina förväntningar ställa i botten. Jag tror inte Danny hade några förväntningar, men mina var ställa i botten. Jag har nästan inte hört något bra alls om Prime Burger. Förväntar mig nästan lite Texas Longhorn-burgare här. Euron Greyjoy, eller förlåt, Odén, hade på förhand tryckt ner våra förväntningar i botten. Han var inget fan av Prime på förhand. Och det kan jag ju förstå, för han tog ju vegetarisk burgare. Prime i alla fall. Trevlig atmosfär, grym personal. Vi fick ett mysigt litet kryp in till hela gänget längst in till vänster i restaurangen. Gänget som vi käkar med nu på kvällen består av Lisette Alfredsson. Maria, som ni känner igen från Sunkpubben och förra hamburgartestvideon Stargazer. Odén, Fiskeflyg. Och sen givetvis Tim och Danny.
Sen är tröjan där ni har. Beskriver hela känslan kring det uteblivna ljudet på denna videon. Det är fanta mig minus direkt. Det finns förresten att köpa i vår spreadshot som är länkad där under videon i beskrivningen. Danny körde cheeseburger. Han brukar göra det. Tim kör på primeburger. Och vi ska ju käka signaturburgaren. Vi fetar även till med lite chili fries. Jesus Kristus! Vad gott det var. Fy fan. Köttet i burgaren var så satans varmt. Direkt från stekbordet. Danny ger Prime en stark 4. 107 kronor för en burgare på kvällen. Plus specialpommes för 55 kronor. Ja, och sen tillkom ju dryck också. Då drack vi ju gott i gott. Jag själv tycker att Misbehave Bar hade godare burgare. Men priset var dyrare. Priset var mer rimligt på Prime. Men burgaren var inte lika god. Och därför tycker jag att även Prime får 4 av 5 möjliga habbasutter i betyg. Om ni gillar när vi testar burgare, så glöm då inte lämna en like. Skriv RIP ljudet bland kommentarerna om ni tycker att det är minus direkt på att kameran fuckar ur utan att förvarna. Ge gärna lite tips på andra ställen vi kan käka burgare på. Finns det något mer i Malmö? Kanske Helsingborg? Kanske någon annanstans i Sverige? Göteborg? Eller Stockholm igen? Så får ni gärna lämna dem här nere också. Och om ni inte redan prenumererar, så får ni göra det direkt. Glöm inte att spana in våra nya t-shirts. Det är fan plus direkt. We'll be right back.